Hej och varmt välkomna till ännu en dag i Fallout 4s underbara värld. Det här är avsnitt nummer 16 och ja, ni kan ju gissa vad vi ska göra efter välförrättat värv igår. Vi ska prata med den gode Marcus Garvey. Nu ska vi se, vänta nu. Som då ska vara här någonstans. Jag lovar att man inte kan. Det var mest ett test. Nej, klart man inte kan hoppa över. Det hade ju varit... Där är han ju! Hej! It'll take care of you. Okej. I took care of the raiders that were harassing that settlement you sent me to. The people there have decided to join our cause. That's great news. One day, we'll be strong enough to drive that scum out of the Commonwealth for good. As usual, I've got something else for you to look into. Skräll. We can finally start to think about more than just survival. We've gotten big enough that we're having trouble communicating with all our settlements. It's a good problem to have, and I have a solution. I think it's time to retake the castle. It used to be the Minutemen HQ, way before my time. Well fortified, centrally located, and most important, it has a powerful radio transmitter we can use to broadcast to the whole Commonwealth. Ooh. So what happened to this castle if it was so well fortified? This was long before I joined up, but the story I heard was that some kind of monster came out of the sea and destroyed the fort. A lot of the leaders were killed in that battle, and I guess nobody ever felt it was worth the risk to try to retake it. I've always wondered if losing the radio station was the beginning of all our later problems. So, should I have an assault force assemble near the castle? Hell yes! Yeah, let's do this. We'll do some recon and meet you outside the castle. See you there. Oh, fett! Det här kommer ju bli ett bra uppdrag. Nu ska vi bara ta reda på vart det är någonstans då. Det är... Ursäkta. Nu ska vi bara titta på vad det är någonstans. Det är... What the flying... Åh, herregud. Det var ju inte, det är inte nära direkt. Okej, där är det. Vad har vi här? Här är Diamond City. Och här har vi Black Street Apparel. Då är vi grejen att vi ska väl ta och be oss bort dit. Vet ni hur vi gör? Det här ska inte ni behöva genomlida hela den här resan bort dit. Om det inte händer någonting förstås. Jag har nu bestämt mig att det här var ju det närmaste stället jag kunde snabbtransportera mig till. Och då känner jag någonstans här, det är väl inte mer än rätt att vi har ett litet samtal på vägen. Vad tror ni om det? Det här är ändå någonstans, om vi tittar på kartan vart vi är någonstans. Så är ju det här, här nere har vi Diamond City. Och här ska vi springa igenom stan och så ska vi ända bort dit. Oj, helsike. Ah, ja, det här får vi lösa på vägen antar jag. Ejo! Ejo! Okej, jag lovar att det är en snubbe här uppe va? Visst markerar där. Och där har vi, kolla. Helvete. Gud, vilken osympatisk människa. Får man göra sådär? Hörrni, här åkte jag ju på ordentligt med smisk. Vad har du hittat för någonting då? Vad har du hittat? Vad har du hittat? Vad har du hittat? Var tog du vägen? Där. Upp här. Upp här. Vad? Okej. Okay. Okej. Okay. Jag är inte jätteupphetsad av det fyndet, hör du. Var det något annat? Åh, herregud, vad roligt. Du vill leka. Jaha. Ja, men... How you doing, buddy? Never mind, boy. Sur. Känner igen det där beteendet. Jo, men grejen var ju så här. Här framme så stötte vi ihop med ett as. Som verkligen ja, tog knäcken på mig. Han lär ju stå och trycka där uppe fortfarande. Vad tycker vi om det? Trött det blir. Nu ska vi se. Han var där uppe. Det här är lite fuskigt, så här går det inte riktigt till annars i verkliga världen, men å andra sidan, then again, who cares? Där. Kolla där. Helvete! Uh-oh. Kan vi få the shot? Ser han mig? Oh shit, det är en supermutant också. Aha! Ska du stå där inne? Ah, trycka! Dålig stil. Uh-oh. Jösses.
Måste kan aldrig ladda om. Ja, det gjorde han med. Fan, jag kommer att dö igen. Ja. Okej, okay, vi måste tänka om. Ja, vi gör ett försök till på den här. Och funkar inte det, då får vi helt enkelt hitta en annan väg. Här, Trinity Tower signal found. Hej och välkomna tillbaka. Okej, okay, vänta nu här. Vi måste kunna ha något annat vapen. Jag har ju förstås missile launcher. Vi har inga missiler, det är ju bara det hänger på. Åh, god damn. Ja, ja, det är ju kanske bara dra några granater. Det verkar ju jobbigt att slösa dem på honom också. Åh, så totalt. Tror jag på allt det där felvapen. Nej, men vad tusan. Om vi ska testa att smyga oss förbi då, kan det funka? Tissa, tassa, tassa. Ingen som ser. Okej, okay, andas. Kom ner tillbaka. Vänta. Jag är bara njuta av det faktum att vi inte upptäckta än. Okej. Okay. Så fort mätaren är full, då är det bara löpa igen som gäller, okej? Okay? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nu. Ja, titta vad fint det är. Alltså jag måste ju säga att miljön... Ah, vi har ju sagt det tidigare. Miljön är galen. Det är ju så himla vackert. Here it comes. Vi gissar att han missade. Dumt att stå kvar och vänta. Har vi kommit förbi? Han är inte... Ursäkta! Men hallå? Ah. Vänta. Det här är fel. Nej, men for God's sake! Jag är ju med er! Eller det är jag ju inte, men... Det här vart ju ohyggligt stökigt. Varför? Fattar inte. Kan inte alla bara get along? Vad är problemet? Sluta. Hoppsan. Dö. Någon gång. Och så är det någon till som skjuter på mig också samtidigt. Det gör ju inte saken lättare. Hon är inte ner i vattnet, där kan man garantera att dö. Var är du då? Där. Tar vi en stim. Så. Hur många är de? De är hur många som helst. Fattar inte, det känns som jag har gett mig... Och där. Herregud, vad händer här? Det här var jag inte alls förberedd på. Dö någon gång bara. Så. Oh. Vänta, nu måste vi tänka om. Det här är jag ju för dålig på. Var är ni någonstans? Där. Ja, inte helt otippat. Åh, jag är så kass. Det var så stökigt, det var så struligt. Jag var liksom inte alls... Åh, jag var snack om att sitta i baksätet på den där. Förbannelse. Jag undrar varför, varför var det så här? De gav sig ju på den där monster... Ja. En sista försök, okej? Okay? Annars blir det här världens kortaste avsnitt när jag bara dör. Och det funkar ju också i och för sig. Nu grejen så här då. Hur mycket ammunition har jag kvar? Jag har kvar... Ja, precis. Det är som att jag börjar om från samma... Ja, men det är bra. Nu gör vi om det här igen. Och jag tror, den här gången ska vi ha den där. Därför att, om vi nu bara inte blir upptäckta av den här jävla göken här uppe. Snälla... Vänd dig om. Jag ser att han står upp och trycker. Ser ni? Sugen på att göra nu. Och sen kommer ju den här krabban. Och jag tror att det var... Jag hoppas ju att det är så här. Att krabban egentligen vill mig illa. Men att folket där borta, de vill mig... Det är inte sant. Han sköt mig i ryggen. Jaha. Hur mycket tålamod ska en människa behöva ha? Okej, nu är vi tillbaka här igen då. Double shotgun. Ett sista försök. Har jag sagt nu hur många gånger? Full fart framåt. Det är helt sjukt. Spelet kraschade verkligen. Jag har inte varit med om det tidigare, om jag ska vara ärlig.
Okej, nu går vi in här under. Han ser ju inte oss när vi står här. Och det vi vill är att vi vill hinna så långt bort så han inte träffar oss med sina raketer. Så, nu väntar vi. And now we wait. Det här går ju ganska snabbt att få upp den här mätaren, tack och lov. AP, så agility point. Ja, det kan det ju vara. Okej, någon kommer ju ganska kvickt sen upp. I hear something. Please, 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 please. Så där, nu är vi safe. Men inte från dig. Jaha, inte från dig heller. Jag har inga agility points kvar. Så att därför är det möjligtvis så att jag har tagit med vatten i huvudet här. Ja. Skulle man kunna tro. Det känns som att jag skjuter dem på fel ställen också. Så, tack. Man ska ju alltid. Det är ju lite av det är ju lite, alltid lite av lärdomen man drar. Man ska alltid ge sig på värre fiender om man inte klarar av, för man får så mycket mer experience point. Men det här var ju bara ridikul. Okej, okay, kommer det någon folk hit nu? Nej, de där går där borta, de verkar ju bo där. Okej, okay. Vi gör en quick save bara för checkets skull. Så. Och sen så ska vi äta och dricka för att komma på banan igen. Och då har vi... Nej, kom igen. Inte... Aid... Ja... Bubblegum. Jag undrar, vad gör den här? Max HP. Aha, nu förstår jag. Okej. Okay. Den här gör ju så att du får öka din maximala health point. Cram, tar vi en sån. Vad är vi uppe i? Ja, ett par såna här kanske. Så där och sen så en Radaway bara för att få bli av med det som vi. Så och så dricker vi en vatten. Ja men shit, så vi fick ju fullt förstås när vi tog en Radaway. Ja, det var ju dumt, då började jag inte dricka den vatten. Men det är okej, då har vi lärt oss det till nästa gång. Tack så mycket. Och nu när den där mätaren kommer upp i max, så då gör vi en quick save. Och sen ska vi approchera folket här framme i tron att de är trevliga. Jag menar, varför inte bara god dag, oh crispy people. Tell me how art thou. Hej, hej. Ser, känns vänliga. Jag sköt ju på dem, så det är inte konstigt att de blir ovänliga då. De är inte helt ovänliga. Åh, herregud, det är kulturcykeln. Ja, det är få saker som skrämmer mig så vansinnigt mycket. Welcome, neighbor. We're always glad to see a new face around. Som clowner och teatermänniskor som är så här. Åh, herregud, nej. Okej, ja, vi skiter där. De här är ju såna här så bara, vi jobbar ju bara med kultur, vi är trevliga och glada och snälla, och sen så eldar de upp dig och eller fritslar dig i närmaste källare. Alltså, okej. Här kan man vila, det hade varit smart att ha det jag vetat om. Okej, jag ska inte sno någonting, då kommer jag få en massa teaterkritiker efter mig. Men vi fortsätter väl framåt. Kolla, vi överlevde en bit, de här var goda, det här var gott folk. Skönt att det inte bara är elände man stöter på liksom. Okej, jag fattar att de gav sig på mig förut, eftersom att jag ändå sköt på dem. Men det är ändå liksom skönt att stan inte bara är befolkad, eller ja, den här stan, vad vi ska kalla det, de här ruinerna, inte bara är befolkat av skit. Kommer vi över här? Det gjorde vi, bra. Okej, vi kollar kartan, vart ska vi någonstans? Bara fortsätta åt det här hållet. Vad kan hända här inne egentligen? Jag menar, det är ju dagsljus. Kan det vara någonting otrevligt som dyker upp? Jag har svårt att tro det. Jag tror att vi kanske hittar någon mysig marknad. Kan köpa någon god lokalproducerad ost. Typ så. Nej, inte bara att det är stängt. Okej. Här är ju väldigt suspekt miljö. Det är ju bara det är väldigt lite rörelseaktivitet. Okej. Okej. Nej.
Wild, vänta nu. Jag har ingen idé att chansa på den där. Ja, en känsla. Så. Men det jag är orolig för är att den där superhuman som var där borta kommer att komma ner hit snart. Och bara, ursäkta, alltså det här du står. Trillskas. Cooking station. Ja, men det är precis det jag är sugen på. Satan. Nej, men kom igen. Så. Ska du... Oj, den här är betydligt mycket starkare än vad jag kan klara av. Jag har förstått det nu utav det där... Legendary Feral Mongrel. Ah, den tar ju ingen skada alls. What the flying F. Jag kommer ju att dö här. Vad he... Okej, man, den där skulle jag ju inte ha gett mig på. Det känns som att det här är helt out of my league. Jag är inte alls på liksom nivå att hantera det här. Nu tycker jag att vi ger oss tillbaka till tryggheten runt Sanctuary. Det måste finnas något annat att göra innan vi bara ska ta oss an hela världen. Kanske till Diamond City, vem vet. All right, jag ska vara helt ärlig. Jag pallar inte den här ovissheten längre. Ja, folk är alldeles för galna här. Det här är alldeles för mycket... Jag är på för låg nivå och det är bara vansinne generellt. De här skulle jag i och för sig vilja elda upp igen, känner jag. Men därför, hem tillbaka till Sanctuary. Hitta några andra uppdrag där och inte bli hetsig och in i stan här direkt. Det känns som att jag måste ta och bygga lite styrka först. Hörrni, tack så jättemycket för att ni har tittat, för att ni har pallat med det här sjukt diffusa hej, kom och kolla på när Johan dör avsnittet. Och ja, om ni tycker det här var trevligt så vi vill se mer, tryck då jättegärna på like. Och även om ni inte gör det kommer det komma mer i alla fall, för att det här spelet är helt sjukt roligt. Och ja, om du inte redan prenumererar så gör det.